Och som Roger Lundgren sa tidigare så är det två kronor på plats som 1976. Och den ena är den krona då som tillhör kronprinsessan Victoria, arvförste kronan, även kallad drottningkronan, så jag inte säger fel nu. Och vi har också på plats den blivande prinsens krona. Och det är prins Wilhelms krona. Den kommer här. Och det här är en mycket speciell krona. Den är förstligt blå och den ska vara öppen eftersom det är en hertig krona. De båda ligger på hyenden, små kuddar som är från 1751 års kröning utav Adolf Fredrik och Lovisa Ulrika. Prins Wilhelms krona är tillverkad i Stockholm 1902 av Hallbergs guldsmed. Och här har vi en nyhet, ett skop i detta sammanhang. Serafimerorden, vem ska få den tro idag? Det kommer att, kan vi säga redan nu, prins Daniel kommer få Serafimerorden, den högsta orden i Sverige. En kraschan med ett malteserkors och serafimerblått med instruktionen IHS, Jesus, människans räddare på. Här kommer verkligen familjens ålderman. Ja, det är Carl Johan Bernadotte, född 1916. Kungens pappas yngsta syskon tillsammans med Gunilla Bernadotte av Visborg. De kommer få en fin placering i kyrkan. Dagmar von Arbin skymtade vi bakom. Och barnbarn till kung Oscar Bernadotte. Och här ser vi hovdräkten som drottning Silvia införde igen 1988 bakom oss, bakom Gunilla och Bernadotte av Visborg. Och hovdräkten bärs av stadsfrun. Och att hon har den på sig idag innebär att hon är i tjänst. Igår kväll såg vi henne i en vanlig gala toalett. Statsministern förstås. Och vi har Filippa Reinfeldt, gårdagens värdpar för regeringens middag. Statsminister Fredrik Reinfeldt med fru Filippa Reinfeldt. Bakom riksdagens talman Per Westerberg och fru Ylva, som man såg mycket av på konserten i konserthuset igår också. Som hade en placering bredvid kungen och drottningen inne i konserthuset då i Stockholm. Då man gav den här stora galaföreställningen till brudparets ära. Hassan och Sarwat av Jordanien ser vi här i bild. Och prins Ali tillsammans med fru i bild bakom, som poserar just nu för fotograferna. Det här är de långväga resta gästerna. De som åkt längst är dock Japan. Prinsessan Nor till vänster. Och tittar man på färgerna då handlar det om Jordanien. Det är ett lite större följe faktiskt som har kommit från Jordanien. Och där är det ju så att vår drottning Silvia är väldigt god vän med drottningen. De jobbar bland annat i Childhood tillsammans. En del av de här kungligheterna har faktiskt politisk makt. När det gäller kungligheterna i Jordanien så är det ju regerande kungar som verkligen kan bestämma saker och spelar en roll i Mellanösternkonflikten till exempel. Medan andra kungar har mera representativa uppgifter som vårt svenska kungahus. Och här har vi Märta Louise av Norge, prinsessa tillsammans med Ari Behn. Märta Louise som nyligen var här i Sverige på bokturné där det handlar om hennes skyddsängel som hon berättade om. Märta Louise som faktiskt har avsagt sig ers kungliga höghet utan hon är bara prinsessan Märta Louise. Det gäller ju inte bara Spanien utan även följande, Mette-Marit. Kronprinsessan Mette-Marit och kronprins Håkon, nära vänner till brudparet som också har sin dotter Ingrid i brudnäbbet. Mette-Marit och Håkon som är väldigt, väldigt populära i Norge. De brukar bjuda hem till Skaugum som brukar vara en stor händelse runt jul i Norge där de bjuder hem hemlösa som de bland annat brinner för. Också AIDS-frågor då de reser runt i världen som ambassadörer, bland annat FN-ambassadörer just när det gäller AIDS-frågor då ska jag säga. Inte på något annat sätt. Kronprinsessan Mette-Marit då som hade sin son Maurius när hon gifte sig med kronprins Håkon och nu har de då alltså totalt tre barn. Här har vi ett välbekant par för oss nordbor. Det är alltså kronprinsessan Mary med sin kronprins Fredrik. Och då måste jag säga att den där tiaran misstänkte många hon skulle ha. För det är nämligen rött och vitt som Dannebrogen och ett svenskt arv.
Och deras son Christian kommer då alltså vara en av brudnäbbarna som är 4 år. Men de har 2 barn, men det är bara han då som är med eftersom han ska vara med i det så kallade näbbet. Och de där tiarorna, de signalerar en massa saker. Vänskap, stolthet för nationen, släktskap. Mm. Anledningen till att hon säkert har det är också just det här att visa på släktbandet till Sverige, mellan alltså släktskapet mellan det danska och svenska kungahuset. Kronprinsessan Mary och kronprins Fredrik som gifte sig 2004. Och som alla vet så kommer hon ju ursprungligen från Australien. Och där har vi Filip och Leticia från Spanien. Kronprinsen och kronprinsessan. Prins av Asturien. Och i prins av Asturien är det korrekta. De såg vi också igår kväll i konserthuset. Leticia och Filip. Och här kommer brudgummens föräldrar och syster. Det vi har alltså Olle och Eva Westling, och framför dem så går Anna Westling med sin fästman Mikael Söderström. Eva och Olle från Ockelbo i Dalarna som vi först fick lära... Hälsingland. Ja, förlåt. Eller Gästrikland är det. Ockelbo som i alla fall blev känt, ska vi tillägga nu, i samband med då att kronprinsessan hittade sin kärlek på ett gym i Stockholm 2002, och 2003 började läcka ut bilder i Sverige från Ockelbo där Olle och Eva bor. Ockelbo i Gästrikland, men de gifte sig faktiskt i Hälsingland. Därav våran förvirring. Olle och Eva Westling gifte sig 1967, det är ett tag sedan, och det gjorde de i Hanebo kyrka i Hälsingland däremot. Men här kommer ju kungligheter, så de får faktiskt gå före ärkebiskopen, tror jag. Drottning Silvia och prinsessan Madeleine denna högtidsdag. Och drottningen bär det brasilianska diademet. Här har vi brudgummen Daniel Westling tillsammans med prins Carl Philip. Prins Carl Philip tillsammans alltså då med Daniel Westling, och vi såg att prinsessan Madeleine då gick tillsammans med sin mor och bar drottning Sofias briljantdiadem, om jag inte såg helt fel. Jag ska titta en gång till. Carl Philip har ju Serafimerorden och en kedja. Och det är Serafimerorden, en krasan, som Daniel Westling i form av prins Daniel kommer att få inom några minuter. En orden som instiftades 1748 av kung Fredrik den första av Sverige, samtidigt som de här kungliga svärds- och nordstjärneordnarna. Som vi också då ser naturligtvis drottningen har. Och Sibyllas diadem är det som då Madeleine har. Och jag sa drottning Sofias briljant diadem, men det är alltså fel. Ja, det är ett stycke, vad ska jag säga, omvandling, magi om ni så vill, som kommer äga rum. Här går Daniel Westling in i kyrkan. Om en timme så kommer han vara prins Daniel, hertig av Västergötland, hans kungliga höghet och riddare av Serafimerorden. Ja, jag ska tillägga här faktiskt om Sibyllas briljant diadem. För de som är intresserade så var ju det en bröllopsgåva till Gustav VI Adolfs första hustru Margareta. Bära varandras bördor. Och här kommer bruden. Det är alltså kronprinsessan Victoria som nu kommer fram till kyrkan.
Och efter kyrkan är det ingen bil som väntar, utan troligtvis med stor sannolikhet en kalesch där kungen och drottningen färdades 19 juni 1976, precis som Hagasessorna och många andra sessor, tidigare prinsessor i Sverige. En av hovstallets bilar. Hovstallet har ju inte bara hästar och vagnar utan också vanliga bilar. Prins Carl Philip som bär stor mästdräkt modell 1878 kommer säkerligen nu då matchas av kungen som kommer att ha serafimerorden och vasorden, och där har vi henne. Kronprinsessan Victoria i kamediademet, precis som hennes mor 1976, precis som hennes fastrar Desiree.
Brudbuketten som består av en blandning av traditionella svenska sommarblommor. Det är bland annat konvalj, som hennes mor också hade, lillkonvalj, ros. Vi har orkidéer, klematis och doftranka och luktärt. Mårbacka pelargon. Här kommer Kungliga Musikaliska Akademins gåva i form av en musikstycke av Karin Renqvist. Vi unnar varann att behövas och få vara till nytta.
Nyttighet har flera led. Varje människa måste tänka i flera led. Vad blir följden av det valet eller det valet? Vad kan jag klara? Och vad bör jag göra fastän jag undrar om jag kommer att klara det? Ingen av oss är oumbärlig. Inte heller kronprinsessor eller prinsar. Ändå behövs vi alla i livet. Alla kan vi ifrågasättas, inte minst offentliga personer. Det kostar inget att kritisera och det ska det inte i ett öppet samhälle. Och det kostar inte ens något att vara elak. Ändå ska vi alla försöka bidra positivt med våra gåvor. Er nyttighet i de stora sammanhangen blir kanske tydligast när ni kan stå för viktiga värden som hotas. Som tacksamhet. Som samhörighet vid kriser och förluster. Som hoppfullhet i orostider. Som upprördhet över och engagemang mot brott mot mänskliga rättigheter. Er betydelse för samhällslojalitet och samhällsgemenskap med fritt rum för verkligt vital demokrati och debatt kan vara stor. Samtidigt kan ni lätt reduceras till stämningsförhöjare och minsta gemensamma nämnaren personer. Det kan komma att förväntas så mycket av er som inte i grunden känns viktigt för er. Måtte ni då kunna behålla er nyfikenhet och förväntansfullhet. Så är ni nu, man och hustru. Privat har ni upprättat en frizon som nu är bekräftad offentligt, så offentligt det bara går. I vigseln slås en bro mellan det mest personliga och det gemensamma. Vad Gud har fogat samman får människan alltså inte skilja åt. I familjen kan en öppenhet och ömsesidighet få rum som offentlighet och prestationsliv aldrig kan rymma. Mot varandra behöver ni inte vara duktiga, men ni behöver ha blicken på varandra. Visa varandra tillgivenhet och kärlek, stod det. Överträffa varandra i ömsesidig aktning. Gläd er med dem som gläder sig och gråt med dem som gråter. Vi unnar varann att få bäras och ta emot hjälp. Oberoende, självbestämmande och frihet är viktiga begrepp. Ingen ska behöva krypa. Ingen ska behöva vara underdånig. Det är svårt att stå i tacksamhetsskuld. Det är otryggt att vara i underläge när man inte kan lita på den andra. I storsamhället och offentligheten är det ofta så. I den nära relationen, när den är som vi önskar, är det på ett annat sätt. Vi mår väl av ett ömsesidigt, tryggt, kärleksfullt beroende. Det har ni gått in i. Må er frizon få behållas fridlyst, men ändå välkomnande för dem ni vill ha allra närmast. I'm standing by an angel
tears well up inside, feelings of belonging. Blinded by your presence in this moment that we're in. If God was to describe you, where would he begin? Your colors blend together and you become the light. If only you could see the way you shine. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Olof Daniel Westling, vill du ta Victoria Ingrid Alice Desiree till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Victoria Ingrid Alice Desiree, vill du ta Olof Daniel Westling till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. O Gud,
Du som är alltings skapare och herre. Välsigna kronprinsessan Victoria och Daniel i deras äktenskap. Låt dessa ringar för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom Jesus Kristus, din son, vår herre. Amen. Jag, Olof Daniel Westling. Jag, Olof Daniel Westling. Tar dig, Victoria Ingrid Alice Desiree. Tar dig, Victoria Ingrid Alice Desiree. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer oss åt. Jag, Victoria Ingrid Alice Desiree. Jag, Victoria Ingrid Alice Desiree. Tar dig, Olof Daniel Westling. Tar dig, Olof Daniel Westling. Nu till min man. Nu till min man. Att dela glädje och sorg med dig. Att dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Tills döden skiljer oss åt. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Må Herren vara med er och leda er i sin sanning, nu och alltid.
som kungen och drottningen också färdades i då vid sitt bröllop 1976. Det blåa bandet skymtar under fracken. Här kommer alltså prins Daniel Westling, hertig av Västergötland och numera som ni ser också riddare av Serafimerorden. Tillsammans med sin brud kronprinsessan Victoria. Där kom kyssen och nu vill fotograferna ha mer. Mm. De här bilderna behöver inte kommenteras. Ni kommenterar dem väldigt bra hemma, tror jag. Ärkebiskopen bland andra, just för att förena det personliga, det offentliga, och där temat var att bära varandras bördor. Då kan vi också avslöja att ärkebiskopen kortade ner talet. Det skulle ha varit lite längre, men här ska man ju anpassa sig efter ett minutschema. Adolf Fredriks flickhör som sjöng innan vigseln sjunger nu alltså fortfarande utanför Storkyrkan. De kronorna som var inne vid altaret, prins Wilhelms krona och Karl X Gustavs arvförste krona, tronföljarkronan, de tas bara ut i väldigt, väldigt speciella tillfällen och under mycket, mycket hög bevakning. Och de bär man naturligtvis inte på huvudet, det är bara symboler, de kommer föras tillbaka till Kungliga slottet. Här kommer paradkaleschen från hovstallet och det är exakt på dagen då 34 år sedan den var här för ett annat bröllop. Den är förspänd med ett fyrspann à la Damon som betyder alltså att det finns ju faktiskt ingen kusk här på kuskbocken. Prinsessans adjutanter som skildrar i bakgrunden. De två männen som hjälper till med släpet är parser, varav den ena till höger i bild är Claes Karlsson som då alltså är hovfloristen som har gjort allt från brudbukett till blomsterdekorationer. Och nu är det 5 meter långa släpet på plats. Blomsterdekorationerna som inte mindre än 60 florister arbetade med inne i slottet, i Storkyrkan. Och
Nu vinkar mamma och pappa och bror och syster till bruden farväl. Jag ska säga att drottningen då har ju en rosa färgad tyllklänning med pärl- och stenbroderier. Och då frack bärs, ja, då bär man detta enligt civilt bruk. Storkyrkans sex klockor, inte alla kanske, men några av dem, ringer jublande ut sitt budskap att här kommer ett brudpar. Sveriges blivande drottning. Nu kommer kortegen ungefär att ta en halvtimme genom stadens gator och torg. Och därefter tar då alltså Vasaorden vid, och då ska det vara en båtresa på ungefär 25 minuter. Under den här tiden, som John sa tidigare, så kommer gästerna från kyrkan in i slottet för att få förfriskningar och sen möta här på Logårdstrappen som vi skymtar nu på flygfotot där framför slottet när Vasaorden lägger till. Längs hela vägen så kommer 15 musikkårer att musicera, och de representerar alltså hela Sverige. Framför vagnen har vi två förriddare som är klädda i blå förriddarfrackar. Varav den ena ska vi säga också Olle Hermansen som är chef för försvarsmusiken. Och bakom, ja, där har vi hovstallmästaren, och de har alltså en stor paraduniform. Totalt är det ett 80-tal hästar som är med i denna kortege. För er som tittar noga så ser ni att hästarnas selar, de har silver. Det är silverbeslag till skillnad från kungen och drottningen då det var guld. Men nu är det alltså en prinsessa och inte en kung som har gift sig, så då är det silver. Nu jublar folk på Slottsbacken. Äntligen, här kommer de. Nu passerar de alltså slottet på vänster sida och höger sida fullt av människor som vi strax kommer att se. Och nedanför Slottsbacken tar man alltså vänster mot Kungsträdgården. Och vagnen tillverkade alltså 1900, och det är många kungliga bröllop som man har använt den här paradkaleschen som annars står på det kungliga hovstallet i Stockholm. Förridaren Bo Karlsson var med också 1976. Det är några personer, det är inte så många, men det är faktiskt några personer som är verksamma fortfarande och som har erfarenheter, personliga erfarenheter ifrån det här bröllopet 1976. Och folkets jubel hör vi ända in här i vår kommentatorstudio. Här står Stockholm och väntar. Livgardet paraderar som ni ser. À la Domonte heter det sättet att framföra ekipaget. Det var en man som heter Louis-Marie Céleste Domonte som var fransk flykting från franska revolutionen och som levde i Östergötland vid Lövstad. Det var han som kom på det där sättet att köra vagnen för att det skulle bli elegant och man skulle få se de som satt i kaleschen. Och det blev ett typiskt bernadotskt 19 juni-väder. Vi har uppehåll, vi har inte så mycket sol, men tillräckligt bra för att sitta i den här då traditionella historiska paradkaleschen. Prins Daniel vinkar till folket. Den första musikkåren, det är Livgardet, dragonmusikkåren, som står vid Logården. Männen som springer vid sidan om måste ha god kondition, det är Säpo. Det är Säpo som ska springa hela vägen faktiskt. Det man inte ser bild just nu, men som finns, som ni kanske har skymtat, det är ju poliser både före och efter på motorcyklar och i bilar. Skulle man trycka ihop den här kortegen skulle den ungefär vara 150 meter lång. 6300 personer står alltså och paraderar längs med kortegens väg ända fram till galärvarvet på Djurgården. Och nu kommer de strax runt till Lejonbacken där de kommer stå klockan 6 och vinka till alla från slottet. Men nu ska man ta sig över Norrbro som kronprinsessan återinvigde tidigare i år. Där är den plats där man kan ta emot stockholmarnas och svenskarnas hyllningar senare ikväll alltså.
Lejonbacken. Och nu är det dags för en fanborg på Norrbro. Och där ska det vara 56 fanor. Och det ska representera, ja, Försvarsmaktens 33 förband. Men det är bara 16 som egentligen är representerade med personer på plats i Stockholm. Där ser vi Säpo komma springande i vita skjortor på varsin sida. Här vid Norrbro så kommer arméns musikkår att musicera. Det är den största musikkåren i Försvarsmakten. Ni kommer höra, det är drottning Victorias presentirmarsch som Carl Michael Bellman sedan lånar lite slingor till. Det här är verkligen Stockholms hjärta. Det här är kronprinsessans hembygd kan man säga. Hon bodde ju en tid på slottet och hon har nog kunnat betrakta Norrbro som mammas gata. Medeltidsmuseet som ligger under bron var hon en flitig gäst på under sin barndom. Sveriges riksdag ligger ute i höger. Ja, musikkårens uniformer för de som är intresserade av det är det modell 1886. Men de ridande musikerna det är 1895. Och hemvärnet, ja, de ska stå i modell 1987. Och hemvärnet, som du sa, Johnny, är representerad på flera ställen längs med kortegen. Här ser vi nu motorcykelpoliserna också som bildar en V-formation. Som ni ser så kan kronprinsessan vinka till statyerna. Då kommer hon vinka till en väldans massa svenska kungar. Det är Gustav den andra Adolf som ni ser precis i förgrunden. Det är ju slottsarkitekten Tessin som ville ha den här pampiga vyn med en bro till Kungliga slottet. Och nu kulminerar folkets jubel. Det är verkligen så att man har gått till synes, i alla fall man ur huset, för att hylla vårt kungliga brudpar idag. Utanför operan så ska I-19 Boden och K3 Karlsborg stå. Och där får vi naturligtvis tänka på Gustav II Adolf förstås när brudparet åker förbi. Det är musik längs med hela kortegen. Hemvärnets musikkår som då finns på flera ställen. Och dessutom när paret kommer att komma till Djurgårdsbron så blir det ännu mera musik, men av det lite mer folkligare slaget. Vi kanske ska säga någonting om hastigheten. Hastigheten är ungefär 10 km i timmen, lite mindre. Och det här är ett omdiskuterad historia, för människor vill att det ska gå långsamt. Men det är ett problem för hästarna, för att hästarna bör ha en jämn hållning. De vill ha en jämn hastighet, annars så blir hästarna skrämda utav till exempel ljud som dyker upp. Det kan vara en musikorkester, det kan vara någon som, ja, en flagga, en fana som fladdrar till. Så därför så går musiken igång minst 100 meter innan själva kaleschen kommer fram. Och likadant så måste man gå upp i givakt 100 meter innan, så att inte några fanor fladdrar framför hästarnas ögon. Hästarna är väldigt mentalt tränade, säger man på hovstallet. Ja, mycket psykologier här, och man valde ut i morse just de som mådde bäst idag av de här 8 som har hand om kaleschen. Här står folk och fotograferar i Kungsträdgården i Stockholm nu när brudparet passerar förbi. Och den här hastigheten man talade om är alltså viktig av flera skäl. Och säkerhetsskäl som vi talade om, men också John som du säger, att man ska hinna vinka. Men brudparet har varit mycket måna om att göra den här kortersvägen längre än då mamma och pappa, kung och drottning, gjorde 76. För den var en tredjedel av längden som vi har idag. Så många som möjligt ska kunna få se en skymt av brudparet. Och än så länge verkar i alla fall hästarna sköta sig. Tidigare så, det här är en lång tradition, men tidigare har man haft fler traditioner just med detta. Man serverar ju till exempel inte helstekt oxe, vilket man har gjort. Idag menar du, idag, nej. Vilket man har gjort tidigare. Det finns traditioner av kastpenningar. När man har kastat värdeföremål av olika slag för att skapa en god stämning. Men det finns en liten reminiscens kvar av detta även nu. Kungliga bröllop genom tiderna, ja. Då gjorde man som Victoria och Daniel nu. Man åkte runt och vinkade, men skorna på hästarna, de tappades ibland. Och det var för att man inte hade satt fast dem ordentligt. För att några människor som var på plats skulle få en liten silversko i handen som minne. Och det du talade om, John, också mynt. Man kastade ut kastpenning, som Lena Rangström berättade för oss på Livrustkammaren. Att
Det var en tradition för att folket också skulle ha ett litet minne av det här och också få njuta av dagen i form av då publik spisning, oxarna, gratis mat och så vidare. Alla men det blir inte idag, men det blir silverskor i alla fall som åtminstone ska lottas ut bland beridna högvaktens medlemmar. Men några pengar har vi inte sett än. Nej, men alla de frivilliga som paraderar längs vägen, de kommer få ett minnesmynt när de återvänder till sina ställen utanför centrala Stockholm. Och det är en rest också kvar av dessa kastpenningar. Nu avslöjar ju du en hemlighet för de som paraderar, ska vi tillägga. Ja, de lyssnar inte. Det är de som paraderar eller står längst med här nu vid parad. De vet inte det John berättade, utan ni där hemma. Om ni känner någon som står längst med i kortegen så får ni inte smsa och tala om detta. För det här myntet är alltså en överraskning när de återvändes till sina grundpositioner. Som här är Norrmalmstorg och man åker upp nu på Hamngatan. Där man grävde spår för spårvagnen alldeles nyss, men man hann bli klar med det. Här paraderar ledningsregementet Enköping och helikopterflottiljens livgrenadjärer. Här finns också arméns musikkårsveteraner. Och när ni hör trumpetarna här så är det alltså 100 meter innan kalaschen kommer för att inte skrämma hästar och så vidare. Men nu har man kommit, det är sådan hastighet ändå att man snart har passerat då Hamngatan och ska ge sig in runt Sergels torg och in bland Hötorgshusen och Kungsgatan som ju har lång och intressant historia av framförallt parader. Häraldstrumpetare rider före ekipaget. Häraldstrumpetare som spelar Videte Victoria Venit. Här kommer Victoria. Och de trumpetarna är väldigt viktiga för de signalerar just framåt marsch och de kan signalera hastigheter. För det är det bästa sättet att styra hela den här paraden. Det går ju inte att göra det med radiotrafik eller tecken för man ser inte varandra. Utan då är en trumpet det bästa sättet. Sergels torg, Stockholm. Tusentals människor på plats för att fira vårt brudpar, det kungliga brudparet. Och efter Sergels torg så ska man då alltså via sin, som vi sa, på Kungsgatan och sen komma ner till Stureplan. Här finns på Sergels torg Livgardets dragonmusikkårs veteraner. Det här är ju det moderna Stockholms centrum 1960-talet. Ni såg Edvin Örströms obelisk. Och Militärhögskolan från Karlberg står och paraderar. När paret sen kommer att kliva ur båten vid Logårdstrappen kommer det att bli ännu mera musik och då under ledning av under Gustav Lundström som leder Livgardets dragonmusikkår. Här är fönstren öppna och här vinkar man ju förstås till brudparet innan de ska svänga in på Kungsgatan. Och här var de igår kväll, Konserthuset i Stockholm. Svänger in ifrån Sveavägen, den Sveaväg som en gång var tänkt att skulle förena Haga slott med Stockholms slott. Man lyckades aldrig byta igenom Brunkebergsåsen riktigt. Men det är ju hemväg så småningom för brudparet eftersom de som bekant ska bosätta sig på Haga. Den här bilden ni ser nu kommer faktiskt från Sveriges Televisions kamera som sitter på kaleschen. Det ni ser nu, ja, det är vad brudparet ser. Musiken ni hör, det är alltså paradmarscher. Det är olika paradmarscher. Marinens, arméns, flygets eller försvarsmaktens paradmarscher. Och precis här vid Konserthuset så står Hemvärnets musikkår från Huskvarna Jönköping som bildades 1976, för de spelade då vid bröllopet. Men då stod de vid Vasaslupen.
Kungsgatan svänger de in på nu, som har födelsedag nästa år och fyller 100 år. De har kallats Stockholms första skyskrapor. Det kanske tar i. Höga hus är det i alla fall. Och som ni kommer att märka så blir det lite tystare på Kungsgatan, och det beror just på att man skyddar hästarna. Här kan man inte placera musikorkestrar för det ekar för mycket. Inte minst under de här valven, brovalven, som ni ser är tända från människor, och det beror på säkerhetsskäl. 1939 går väl nästan att jämföra, snudd på, inte riktigt samma yra som råder idag. 1945. 45, nu pratar jag om krigsutbrottet. Vi ska prata om freden naturligtvis. 1945, och den musik ni hör nu blandas ju av annan musik, inte bara den som militärmusikerna står för. Det var ju då det regnade konfetti över hela Kungsgatan, och kontorspersonalen hällde ut sina papperskorgar i glädje över freden. Det har man ju varit noga med att poängtera nu, att man inte får kasta upp eller på något sätt störa kortegen, som har kommit lite mer än halvvägs. På Kungsgatan så paraderar luftstridsskolan Uppsala och F-17 Ronneby. Det här är vid Stureplan. Och där har vi Hemvärnets musikkår från Borlänge. Och det är faktiskt troligtvis landets äldsta hemvärnsmusikkår. Och de medverkade också vid bröllopet 1976. Så det är Dalarnas hälsning till brudparet. Här har vi då den här kameran som sitter på paradkalaschen, där vi då har prins Daniel och kronprinsessan Victoria. Prins Daniel, som alltså träffade kronprinsessan 2002 och sveteligen. Och 2003 började han synas i medierna, för att nu då alltså 7 år senare vinka som... I augusti kommer hela kungafamiljen, inklusive prins Daniel förstås då, vara i Örebro med anledning av 200-årsjubileumet och Bernadotterna. Vagnen som de åker i det kan ju se obekvämt ut. Vi har varit på hovstallet och känt på fjädringen, och det är väldigt mjukt. Ja, det var väldigt bra fjädring. Ja. Så det är en bekväm vagn att åka i. De här hästarna, de har olika namn allihopa. Det är verkligen som artistnamn, kallar de det själva. Det är namn som de kan ärva. Det har Martin Melin, då hovstallets chef, berättat för oss. Det handlar egentligen om ungefär 14 hästar, och det är 8 man använder idag, de som var i bästa form då. Nu åker man förbi Svampen vid Stureplan i Stockholm och ska då ta sig Birger ner och komma till Nybroplan. Längst Birger så paraderar framförallt frivilligorganisationer. Det kan vara Pistolskytteförbundet, Bruksholmsklubben, Sportskyttförbundet, Bilkorister, Röda Korset, Lottakåren och Blå Stjärnan. Vi vet inte exakt vilka hästar det är, men de heter sådana som Ebbe och Max och Jag tror Atlas och... Warren är med också, och Diego faktiskt. Några av i alla fall hovstallmästarens chefs favoriter. I en lite ljusare blå uniform också har vi här då Olle Hermansen, som är en av de heraldstrumpeterna också i kväll i rikssalen där middagen äger rum. Det finns... Ja, jag tänkte bara säga, John, att klockan är ungefär 5:10 och klockan 6 är det dags för Lejonbacken, och klockan 8 är det middag, och sen är det tårta klockan 10. Det finns skillnader mellan det här bröllopet och 1976. En skillnad ser ni här. Det är de två som står bakom vagnen. Om det hade varit kungen där, då hade det varit en löpare och en jägare som stod bakom. Så kan det inte vara, eftersom det är en kronprinsessa som sitter i vagnen. Mm, då är det istället lakejer. Och här vinkar man till brudparet. Middagen som alltså kommer att äga rum i Stockholms slott, där även dansen kommer att ske. Nu så kommer vi strax och hamnar vid Nybroplan, där vi Sveriges Television har en egen studio.
Ja. Här är vi Nybroplan i Stockholm. Nu kommer de första hästarna förbi oss och oväsendet och hurraropen skallrar högre och högre. Folk har väntat sedan tidigt i morse. De första kommer till den vid 9 för att få en liten glimt. Och fast glimten går snabbt förbi förstås, så tror jag det blir ett av de ögonblickarna som fryser fast igen och som man aldrig kommer att glömma om man har fått vara med om det här alldeles på riktigt. Det är underbart vackert. Och där skymtar vi egentligen vagnen som folk har väntat på nu, närmare 8 timmar. Stämningen, den har en slags, sista timmen av stämningen här var en slags feberaktighet som nu exploderar ut i fullständig feber. Ja, där ser vi bruden. Ja. Och hon bara strålar av lycka. Det blir varmt och fint fast det är så småkyliga vindar här borta. John och Linda, ta över. Det var fantastiskt att skåda för att det gick fort. Det var trevligt att det var trevligt. Ja, tack så mycket. Mark Levengood som alltså befinner sig vid Nybroplan mitt i händelsernas centrum. Men det går undan för kalaschen som vi har sagt tidigare ungefär 10 kilometer i timmen. Och nu är man ju framme vid Strandvägen, denna paradgata i Stockholm. Man passerade Kungliga Dramatiska teatern som ju har anknytningar till en annan kung, Gustav III, som ju grundade den en gång i världen. Det här är Östermalm på höger sida och Strandvägen alltså. Det finns ju tidigare i historien effekter, Victoria-effekter. Ja, Victoria-effekter kan säkert bli många efter den här dagen, men jag misstänker att du menar Victoria-luggen till exempel. Precis, och Victoria-punchen. Det var Victoria som blev drottning Victoria, alltså Carl Gustav V:s hustru. Hon blev så populär just när i hennes intåg i Stockholm att alla flickor började ha Victoria Lugg och så drack man Victoria Punch. Då får vi se vad som händer efter det här bröllopet då. När det gäller trender, nu är det ju som ni ser mycket militär i bild, mycket musiker i bild. Och de här 6300, den siffran har vi nämnt ett par gånger, som står längs med. Men i kortegen också så har vi då ett 80-tal hästar. Vi har väldigt många uniformer. Och mitt i alltihopa sitter då brudparet i den här kaleschen som just nu passerar Hemvärnets musikkår från Göteborg. Och vi kommer också ända fram till Djurgårdsbron se Röda Korset som vi sa. Lottakåren har vi säkert passerat. Och nu lyser faktiskt solen i kamédiademet. Vi har också sagt det många gånger tidigare att det finns många detaljer. Allting som har med hästarna att göra, alla de detaljerna har reparerats och renoverats. Och det är så svårt att man delvis inte kunnat gjort i Sverige utan skickat dem till England för att få dem handsydda. Det har gällt selar till exempel till hästarna. Hästarna som ju inte vill ha för mycket synintryck utan en lugn och jämn färd. Är ju ändå lugna och harmoniska hästar just för att det ska kunna gå så här elegant. För det är en stor och en svår konst att framföra de här ekipagen. Som ni ser så sitter ryttarna på vänster sida då. Nu får vi hoppas att de håller sig lugna eftersom du har sagt det, John. Mm. Och folk jublar som ni hör. Och snart är man framme vid Djurgårdsbron där vi kommer få återigen en liten glimt av 1976. Då det är bland annat i Skansens folkdanslag som kommer att möta brudparet innan det är dags för båtfärden då med Vasasluten. Stackars Säpo. Jag tycker inte så synd om dem. Att få vara nära det här kungliga brudparet som då är den 19 juni, ett historiskt datum 2010. Ni ser honörer ifrån scouter bland annat när vi är på Strandvägen. Sjövärnskåren finns där också.
Som ni ser på matroser som skymtar förbi i bild så kommer det faktiskt handla om marinens ungdomsmusikkår alldeles strax. Och det är faktiskt den enda ungdomsorkestern som får spela vid högvakten. Skansens folkdansgille sa jag och Kedjans folkdansgille. Det är ju landskapsfanor och svenska fanor som kommer möta brudparet nu på Djurgårdsbron. Du pratade om kungarna Victoria kunde vifta till tidigare. Ska du prata om vilka gudar hon kan vifta till på Djurgårdsbron också? Ja, när de kommer fram dit så kan hon göra det. Det handlar om... Vi är fortfarande kvar på Paradgatan, Strandvägen. En gata som var avsedd just för parader, en gata som skulle vara klar till den stora Stockholmsutställningen 1897, och det är just den bron som de kommer att åka över. Det finns en del av de allra första filmbilderna som finns överhuvudtaget i Sverige är just tagna här när Oscar den andre inviger Stockholmsutställningen 1897, och då åker han över Djurgårdsbron. Det är svårt att se, men allting i det här är små, små detaljer. Schabraken på hästarna har monogram, nya monogram som har gjorts just för prins Daniel och kronprinsessan Victoria. Då är det dags för Djurgårdsbron och gudarna. De kan vinka till nu. Ska vi ta upp dem? Heimdal, Frigg, Freja och Thor är de här statyerna som de passerar. Djurgårdsbron som var klar till Stockholmsutställningen här 1897. Och det är ju verkligen det kungliga Djurgården de nu kommer till. Tanken med hela den här resan genom Sverige var att hela Sverige skulle vara representerat. Det skulle vara Försvarsmakten skulle vara där, men också det folkliga med folkdansgillarna och frivilliga organisationerna. Så det ska vara ett form av tvärsnitt av Sverige som hälsade brudparet. Kortegen alltså i en sammanfattning som nu strax kommer att ta slut vid galärvarvet. Det fullkomligt gnistrar om dem, John. Det är inte bara kamediademet och kronprinsessans juveler. Daniels ring gnistrar och även Serafimerorden på hans bröst. Nordiska museet som var halvfärdigt just i den här Stockholmsutställningen 1897. Som en del turister tror i Stockholms slott. Men det är ju inte. Här åker man på en helt nyanlagd väg faktiskt i Galärparken. Som var Stockholms gamla flottstation på 1700-talet. Idag finns här Gymnibacken precis bakom ryggen på oss som tittar nu, om ni förstår vad jag menar. Ja, vägen går precis mellan Gymnibacken, som många barnfamiljer i alla fall känner till, Astrid Lindgrens värld, mellan den och Nordiska museet, kommer de här nu på den nyanlagda vägen. Marinens musikkår finns där på plats. 30 medlemmar. Vi har Sjöstridsskolan som paraderar. Och här möter de nu folkets jubel på galärvarvet. Nu har Daniel Westling varit prins i ungefär en halv timme och hertig av Västergötland och riddare då. Kronprinsessans brudbukett som ni skymtade innehåller ju då alltså traditionella svenska sommarblommor och dessutom en del exotiska.
Och den går i övervägande vitt, men det fanns också lite rosa skymtande. Men nu när de kommer att kliva ner i Vasaorden så kommer de också mötas av en fantastisk triumfbåge på Logårdstrappen när den ungefär halvtimmes långa resan är över, där då alltså det här blomstertemat går igen. För de som är intresserade kan jag dra de 10 blomstersorterna. Liljekonvalj, ros, orkidé, pion, klematis, rosenskära, doftranka, luktärt, fänrikshjärta, mårbacka pelargon, amazonlilja, gardenia, azalea, löjtnantshjärta samt då den traditionella myrten från Sofiero. Den finns i brudbuketten i brudens knä i kalaschen. Det här gick helt utan missöden. Delvis beroende på att 2000 poliser har skött bevakningen. Ni såg kanske att de hade väldigt nystrykna skjortor, en del. De har kvitterat ut nya skjortor. En del hade blivit lite för runda om magen så att de fick nya storlekar, uppger Stockholmspolisen själv faktiskt. Det här är Ega Lärvarvet och byggnaden nere i kanten av bilden, det var Vasavarvet. Marinens musikkår som själv brukar kalla sig själv för Försvarsmaktens leende. Och det kan man säga att det är Blekinge och Karlskronas hälsning till brudparet. Här närmar sig nu brudparet kortegens slut, framme vid Vasamuseet. 7 kilometer kortege har snart avverkats. Och nu väntar ju faktiskt salut och plan i flyguppvisning bland annat under båtresan. Ska brudpar, klänning, släp, slöja och så vidare ta sig ur paradkalaschen för att då kliva ner i Vasaorden. Och som ni såg, det var samma page som var vid kyrkan. De alltså förflyttade sig under tiden. Ytterligare en liten detalj och de väldiga logistikproblem man kan ha. Nu blir det ännu mer spännande apropå logistik, för nu ska alltså den här Vasaorden också skjutsas igång. Har vi förstått. Den har ju ingen motor utan det är ju åror, rorsmän som ska ro. Men den ska också komma ut från bryggan på ett väldigt speciellt sätt. Och nu är det dags för fotopol. Och det här var det sista hästarna gjorde. Hästarna går nu på semester från och med detta. Efter detta välförtjänta värv. Här har parserna då tagit hand om släpet och här är utlagt samma blåa matta som vi tidigare såg på borgården och vid kyrkan. Man spelar August Södermans Ur ett bondbröllop. Nu går man alltså mot slupen, Vasaorden. Det här med kungaslupar, det är en tradition från faraonernas Nilen. Säkert har ni sett sådana bilder när man ser en farao som glider ner över Nilen. Nu finns det kungaslupar bara i Sverige och i Thailand. Den ritades ursprungligen av Chapman. Av Chapman är också ett fartyg som vi kommer skymta alldeles strax. Byggdes på 1770-talet. Just här i närheten på Djurgårdsvarvet, då var det avsett för Gustav III.
och hans svägerska Hedvig Elisabeth Charlotta som skulle komma in till Stockholm. Så branden 1921, så det här är alltså ett nytt fartyg, eller nästan 100 år gammalt om man så vill. Och rorsmännen, de har övat och övat under våren. De har varit vid Berga örlogsbas och provrott, men där blåser det lite mer än vad det i alla fall gör idag i Strömmen. Men man ska göra något som kallas paradrodd, då det är tre roddtag, säger jag rätt nu John, per... Vad var det? Det sex var örlogsrodd när det gick riktigt snabbt, men det är paradrodd man ska ägna sig åt. Paradrodd var sex roddtag. Var det per minut? Det får vi se. De står redo i alla fall med årorna. Och förhoppningsvis så kan brudparet ju stå utomhus, för solen skiner fortfarande. Och där överlämnades en liten bukett till kronprinsessan. Sex sekunder mellan tagen förstås. Var det så snabbt? Ja, sex sekunder, då är det parad, och är det tre sekunder mellan roddtagen så är det örlogsrodd. Den här Vasaorden användes senast när japanska kejsaren var på besök i Stockholm. Befälhavaren är Anders Hörnfeldt. Förutom roddarna så finns det ytterligare fyra personer ombord. Och bland annat en reservroddare ifall att det skulle hända någonting. Nu får man alltså dra ut båten. Vi ser också tronarvingeflaggan för första gången i bruk med lilla riksvapnet. Vasaorden med brudparet nu på väg till Stockholms slott. Och där kom den. Där kom kyssen som fotograferna har skrikit efter hela dagen. Paradrodden, som är lite mer majestätisk, kommer alldeles strax att övergå i örlogsrodd. Helt enkelt därför att det ska gå fortare och få mer kraft. Alla som har försökt paddla på Stockholms ström vet att det är just strömt. Därför heter det Strömmen, tror jag. Och därför har man stängt av Norrström för ett par timmar sedan för att det inte ska vara en motström. I gengäld fick man öppna slussen lite mer, för annars skulle det vara risk för att vattennivån steg inne i Mälaren. Sekundschemat innebär också att om en liten stund kommer luften fyllas av 18 JAS-plan i en fyrklöverformation över brudparet. Och 1976, som vi gärna refererar till, ja, då var det plan som försökte forma ett hjärta i luften. Det ska de inte göra nu, men de ska flyga väldigt nära varann. Här ser vi ett flygfoto över Strömmen. Man har genomfört dykningar i vattnet, det har ni läst om i tidningarna, för att just säkra botten, och det är ingenting som är specifikt för vår tid, utan det brukar man faktiskt göra. Det gjorde man också 1976, så att det inte ska inträffa någonting. Vi ser Gröna Lund i bakgrunden där. Det står musikkårer på Skeppsholmen, det står musikkårer på Kastellholmen och
De står kommer ifrån hemvärnet Blekinge och hemvärnet Borås och hemvärnet Västmanland. Hela Stockholm ljuder utav musik och jubel. När färden testroddes så skulle den gå på ungefär 26 minuter. Men så här långt ligger allt enligt schemat. För ankomsten beräknas vara ungefär 26 på Logårdstrappen där det alltså då blir mera musik. Alldeles strax så kommer det alltså höras 21 skott ifrån Visborg och ifrån Kastellholmen. De här 21 skotten, saluterna, de ska vara synkroniserade. En svår konst, det är inte helt lätt att få det synkront. Vi får se hur det går. Om man tycker det är krigiskt så är det helt fel. Det är faktiskt tvärtom. Det är en fredssignal. Den gamla idén, tanken var att fartygen skulle tömma sina krutförråd och därmed visa att man hade fredliga avsikter. Det är bakgrunden till att man skjuter salut. Och det kommer att ske från Visborg och från Kastellholmen. Brudparet har haft en ganska lång och intensiv dag så här långt, så att därför också efter ankomsten vid Logårdstrappen ska de smita in i slottet under några minuter innan de då ska träffa människorna nedanför Lejonbacken tillsammans med mamma och pappa, kung och drottning, och mamma och pappa Olle och Eva Westling. Som ni ser så blåser det lite grann nu, så nu misstänker vi som vi har hört att det kommer bli den här så kallade örlogsrodden då, att årtagen ska vara lite snabbare för att man ska dels klara av strömmen men också hålla det tidsschema som man har bestämt för dagen. Kastellholmen kanske vi ska berätta lite historia kring då, ritat av Fredrik Blom. Och det har faktiskt funnits örlogsflaggor här sedan 1660-talet och det är ju som en symbol då för att Stockholm inte är ockuperat, vilket inte är idag heller. Det var också på Kastellholmen, eller i alla fall i närheten ska vi tillägga, som middagen då var igår. Och därefter konserten i konserthuset. Grannen på Skeppsholmen. Grannen, ja. Erik Erikssonhallen som tidigare var en kyrka men som nu är avkristnad. Och därför kan man ha middagar i den. Och middagen igår så såg vi de flesta av de gästerna som också är med idag. Dels i kyrkan. Men de här 1250 som satt i kyrkan kommer ju mer än halveras till middagen. Då är det drygt 550 gäster. Och alla får faktiskt inte plats i slottets största rum, rikssalen, utan man kommer då alltså hamna i ordenssalarna. Varav en av dem är Serafimerordens sal. Alltså den orden som nu Daniel Westling bär på bröstet. Svenska, alltså utländska örlogsfartyg, precis som 1976. Och kungaslupen har ju faktiskt också varit med vid bröllop 1935 då den svenskfödda prinsessan Ingrid, drottning av Danmark, gifte sig. Och Gustav den femtes 80-årsdag 1938 till exempel. Och så får vi inte glömma Gustav den sjätte Adolfs 90-årsdag 1972 då den också var med. Premiärrodden var Stockholms stadshus invigning på 1920-talet, 1923. Den nya slupen då efter originalritningarna. Och som du nämnde tidigare, John, så var det så att sist den användes var ju faktiskt då vid japanska kejsarparets statsbesök i Sverige år 2000. Och den japanska kronprinsen är ju faktiskt här som en av gästerna på bröllopet. Det
här bröllopet, precis som många stora händelser av internationell och nationellt intresse, har det varit mycket rykten och myter kring. Och det har spekulerats mycket i den fantastiska brudklänning som nu kronprinsessan Victoria har, som alltså är designad av Per Engsheden. Och som det har skrivits i medier så blev det Kamedia-demet och Sofias brudslöja, som också Hagasessorna, två av dem i alla fall, då har haft. Så visst, för många av er framför tvn som var med 1976, så kommer säkert många minnen tillbaka, även om mycket är också annorlunda detta år 2010, 19 juni. Till exempel då var det ju en lunch istället för en middag. Det var ett förmiddagsbröllop. Och där försvann brudparet faktiskt direkt efter lunchen, så att de hitresta gästerna fick ensamma inta bröllopsmiddagen, för då var kungen och drottningen redan försvunna. Men så kommer det här inte vara fallet, utan vi har ju utlovats att få filma till och med brudvalsen då i afton. Därefter kanske de rymmer. En vy som inte bara hovet och utan även de svenska turistmyndigheterna tycker mycket om. Det är bilder som ska spridas över världen och ge en bild av Sveriges huvudstad som det är Nordens Venedig, som det ibland omnämns som. Ja, det är ju inte bara svenska tv-kanaler som direkt sänder idag, utan det är ju även många utländska tv-bolag på plats med till och med egna studios här i Stockholm. Bakgrunden skymtar är just Erik Eriksson Hallen där middagen ägde rum igår. Det är Skeppsholmen ni ser i bakgrunden. Och det är med olika fartyg. Ni kommer skymta ett stort fartyg som är ett brittiskt Kent. Så det är alltså representationsfartyg för de brittiska kungligheterna. Och att de är här, det beror på att kungen sedan 1975 är hedersamiral i Royal Navy. Så det är en liten speciell hälsning ifrån de förenade kungadömena. Nu kommer de. De 21 salutskotten. Det här är alltså kastellet på Kastellholmen. Visborg. De 21 skotten som berättar att det är ett kungligt bröllop i den kungliga huvudstaden. Det första kvinnliga tronföljarbröllopet i den svenska regentlängden. Kent är alltså det stora fartyget längst ner i bild just nu. Av alla de fartyg ni ser så har vi ju nämnt några tidigare, också då de här marinens skolfartyg Gladan och Falken. Vi har också Gävle, HMS Gävle, som har deltagit i många internationella uppdrag också. En del av de här fartygen har varit på uppdrag utanför Libanons kust, bland annat. Vi har också från Karlskrona varvet Koster, ett minröjningsfartyg. Och militären har lånat ut till polisen de 10 stridsbåt 90 som också ligger här vid Strömmens inlopp. Och den nya tronarvingeflaggan som vi ser på fartyget. Där ser ni Falken och Gladan. Hötorgsskraporna i bakgrunden där alltså kortegen passerade för ungefär en halvtimme sedan. Framåt till höger så finns Gävle. Och här hälsas det och hurras det.
Lupen, som har en historia av att föra många prinsessor till Sverige, har nu alltså en prins som förs fram till Logårdstrappen. Och Logårdstrappen var ju egentligen huvudentrén till Stockholms slott i många, många generationer och tider. Och idag har man ju naturligtvis stängt av gatan framför för att brudparet ska kunna gå direkt från Logårdstrappen då upp till slottet. Och där kommer vi för första gången att få se parets monogram, ett krontäcke som kommer att hänga över just över muren där Daniel och Victorias namn då har flätats samman. Alldeles strax så kommer alltså 18 stycken JAS Gripen i en så kallad bröllopsformering att äga rum. Det kommer vara, det ser ut som Ruter 1 ungefär. 400 km i timmen på 400 meters höjd. Och bara mellan 5 och 50 meter mellan flygplanen. De kommer ifrån Såtenäs och de kommer ifrån Luleå. Bara att arrangera en sån här hälsning på fartygen kräver övning och en precision. Framför allt precision. Nu hör vi hurraropen från fartygen. Stadsgårdskajen som passerar, så här har vi också en ubåt. Södermanland. En ubåt med en kvinnlig fartygschef. Ja, så kommer Ålandsbåten mitt uppe alltihopa också. Vi ser avspärrningarna som hindrar andra fartyg från att närma sig. Fyra hurra. Jag ser Katarina Hissen och Slussen i bakgrunden. Och nu kommer vi till Skeppsbron och det är mycket, mycket folk som har samlats ute på Stockholms gator för att hylla brudparet och få en skymt av dem. Besättningen på Sundsvall och Visborg var det som vi såg. Det är ju tidigare Stockholms hamn, Stockholms ansikte ut mot världen verkligen. Här ligger Härnösand. Ett fartyg som är döpt utav kronprinsessan Victoria. Som borde känna igen det. Vi sa tidigare att det, även om det har kostat mycket pengar, också har funnits sparsamhetstankar. Det fanns storslagna planer på stora arrangemang just här på Strömmen som man beslutade sig för att avstå ifrån just med tanke på kostnader. Ja, bröllopsgeneralen på slottet Håkan Pettersson berättade om det fanns som sagt var storstilade planer, men det var också en kostnads- och miljöfråga. Så att man har ju haft ett ekologiskt tänk som vi har sagt tidigare också. Men nog är väl detta tillräckligt pampigt för ett kronprinsessbröllop, det vi ser nu. Nu närmar vi oss alltså de kungliga fartygen. Det finns ju två stycken på plats. Det är Norge,
är Dannebrogen. Norge som är norska folkets gåva till Håkon den sjunde efter kriget 1947. Och det brann på 80-talet. Det är en nyreparerad version som sen kom. Och här bor alltså norska kungaparet. Sveriges Television har över 70 kameror denna dag och ni ser nu var några är placerade någonstans. Och inne i slottet ungefär 10 kameror som ska alltså börja bevaka från klockan 18.00 så att ni tittare ska vara med om så mycket som möjligt som brudparet själva är med om denna dag. Och här ser vi Södermalm i bakgrunden nu när Vasaorden eller Slupen närmar sig Logårdstrappen. Och där kommer det bland annat att stå silverpukor som är mycket väderkänsliga. Så vi får se om de törs använda dem eller de extra pukorna. För det är riktigt naturskinn som är lite känsliga för väderleken. Får inte vara för kallt idag. Vi såg ju kronan inne i Storkyrkan tidigare. Karl X Gustavs krona. Om han hade dött så tidigt så hade Stockholms slott legat på de här höjderna som vi ser just nu. Han skulle gärna ha velat lägga slottet lite till höger. Nu kommer JAS. Planen. Bröllopsformering. Såtenäs, Gustav Gul och Luleå Urban Röd. 400 meters höjd över Stockholm. De kommer ifrån Norrtäljetrakten över Lidingöbron och tvärs över huvudstaden för att fortsätta mot sydväst. Liljeholmens nybygge såg vi där och Essingeleden. 18 JAS-plan, 1976 var det alltså Viggen och 24 stycken. Vidare över Stockholms södra förorter. Snabbt, men pampigt. Som ni ser så börjar Slupen närma sig Logården. Lodgården, som den hette från början, har alltså ett gammalt marint namn. Det har ingenting med lodjuret att göra. Och det här är entrén som man bör göra till Stockholms slott. Trappan har använts sedan mitten av 1700-talet faktiskt. Alltså den här entrén som du säger, John, som egentligen är den naturliga entrén till slottet. Och dagen till ära så finns det också en triumfbåge vi strax kommer få se. Men nu kommer folkets jubel från Logården till brudparet. Och hyllningen kommer också då bestå av Livgardets dragonmusikkår som då ska spela på de här silverpukorna. Men vi kommer också att få höra lite sommarsång ur Wilhelm Pettersson Berger. Det handlar om Fröseblomster om en liten stund. Det här är en plats för storslagna entréer. Jag måste vinka lite grann, det var därför jag tystnade. Ja, du blev också tagen av stunden, John. Ja, det vet jag inte, men jag tänkte, folk kanske vill vinka, tänkte jag. Och så har vi av Chapman i bakgrunden. Ja, och det är ju det som är roligt. Det är ju han som gav namnet åt fartyget där bakom. Det är han som har ritat den här slupen. Samma gubbe. Allting vävs samman. Allting hänger ihop. Där väntar mamma och pappa, kungen och drottningen. Och nu har man alltså då lagt ut det här vi berättade om tidigare. Monogrammet som framför kungen och drottningen där också Olle och Eva Westling ska stå och ta emot sin son och deras nya svärdotter. Man gjorde pampiga entréer här tidigare. Det finns återigen de första filmsekvenserna som finns i Sverige. Det finns bland annat kung Sjölallon Korn från Siam som gör den här entrén 1897. Och då har man byggt upp mycket, mycket, mycket mer. Massor av storslagna entréer och stora triumfbågar. Och triumfbågar är någonting som man har alltid använt vid liknande stora entréer. Och den triumfbåge som vi kommer att se här är relativt liten och relativt anspråkslös. Vilket var någonting som kom först
efter första världskriget när man förenklade de här entréerna. Historiskt sett anspråkslöst ska vi tillägga, John. Jag har inte sett någon liknande i alla fall här nu de senaste decennierna i Stockholm. Nationalmuseum i bakgrunden. Föräldrarna som väntar på brudparet. Och nu hör vi Livgardets dragonmusikkår under ledning av Gustav Lundström som står då vid den här triumfbågen vi nämnde som är orgelfasaden från Storkyrkan i blomstertappning. Och här står familjen och väntar. Bakom Olle Eva Westling, ytterligare en så kallad fotopool där fotograferna får stå. Men vi kommer också se många av de kungliga gästerna stå bakom. Som också ska få sig en skymt av brudparet som de då alltså inte har sett sedan de lämnade kyrkan för en ungefärlig timma sedan. Grand Hotel i bakgrunden där en del av gästerna bor. Och 34 gäster, ja, de bor faktiskt här inne på Stockholms slott. Och där har vi parserna igen som bär släpet som vi såg utanför kyrkan. Och som ni ser är logårdstrappen inte sig lik. Nej, det är ett trafikdike i vanliga fall med bilar och bussar. Prins Daniel med Serafimerbandet. Jag ska säga att klänningen är av pärlvit dubbelsidig sidenduchess med korta armar som ni ser och utåtvikt krage. Och det är klädda knappar med ett midjeskärp som knäpps i ryggen. Och även skorna är inklädda i den här brudklänningens tyg. Jag ska säga om silverpukorna som vi hörde och kommer få höra igen. De skaffades faktiskt till Gustav III:s kröning 1771. Och de tydligen ersatte de här pukorna som förlorades vid Poltava. Nu hör ni alltså Wilhelm Pettersson Bergers musik, sommarsång ur Fröseblomster. En hälsning ifrån Jämtland om man så vill. Och där ser vi monogrammet Daniel och Victoria som har gjorts inne på slottet och har tagit många månader och timmar att göra. Det handlar om 250 arbetstimmar sa de i alla fall till oss John, när vi var där och tittade när de sydde. Thank you.
Och det är ju föremål som ska användas och återanvändas och bevaras och konserveras. Och till det så finns det experter inne på Stockholms slott. Det här är nu första gången som äkta makar, de återser sina föräldrar. Om ni minns 1976 så var det ståthållaren som stod och välkomnade kungen och drottningen när de kom. För då kom de ju till, då var det ståthållaren som så att säga var värd för slottet. Nu är det ju mamma och pappa. Det är inte vanvördigt att säga mamma och pappa i detta fall. Och så har vi alla gästerna då som ska vara med under kvällens middag och de möts av applåder. Ska jag tillägga där att drottningen hade det brasilianska diademet och det är faktiskt ett franskt 1700-talsarbete som hon har faktiskt använt vid flera Nobelfester. Och det kallas faktiskt brasilianska för det har tillhört den brasilianska kejsarinnan Amelie då. Och hon var en yngre syster till vår svenska drottning Josefina. Nu är det kramar från bror prins Carl Philip och prinsessan Madeleine till brudparet. Och där varvas pressfotografer med bröllopsgäster, hovets personal och uniformerad militärpersonal, vakter. Och där ser vi monogrammet i dess fulla prakt. Visas för första gången, förstås. En hertigkrona. Narva Mars av Andreas Dyben. Och här ser vi då triumfbågen i bakgrunden som alltså är en kopia av orgelfasaden in i Storkyrkan. Och den ljusblå mattan som har legat överallt där kronprinsessparet går fram idag. Kanske känns det speciellt för kronprinsessan att gå här på Logården. Det är hennes gamla lekplats. Det har faktiskt funnits en sandlåda här när kronprinsessan var liten. Men nu är det alltså vackra gäster och vacker musik på hennes forna lekplats innan hon flyttade ut till Drottningholm. Där har vi prinsessan Maxima och kronprinsessan Mary då, Holland och Danmark representerade. Man ska ju komma ihåg att slottet är en arbetsplats men det också har varit ett hem. Ja, det är ett hem fortfarande för en del men... Det finns historier om gamla kungligheter som har... Kronprins Fredrik har vi i bild där och kronprins Håkon bakom honom. Som har bland annat pangat doror på Lovgården. Prins Gustav, sångarprinsen, pangade en del doror, sägs det. Pangat fönster alltså. Överceremonimästare Magnus Wahlqvist leder processionen. Och som ni ser bildar också blomsterrabatterna formationer av kung Carl Gustavs monogram. Nu kommer brudparet att ge sig in i slottet för en 10 minuters paus i detta tajta schema. Innan det då alltså är dags för Lejonbacken. Här hälsar man på bröllopsgästerna. Välkomna in nu! Och där har vi gäster i fönstren ovanför också som passar på att vinka till brudparet för alla inte ute på Logården. Nu går man alltså in i östra valvet och då kommer brudparet att lämna oss några minuter.
De kommer strax, om 10 minuter ungefär, förhoppningsvis ut igen. Norra valvet ut mot Lejonbacken för att ta emot mer hyllningar. De behöver nog en paus, för sen blir det ju då som sagt var hyllning och en slags föreställning på Lejonbacken. Och sen ska man ju fotograferas och hälsa på alla gästerna man inte har hunnit. Innan det då är dags för middag och så vidare. Här ser vi nu hur de kungliga gästerna, där ser vi prins Carl Philip mitt på trappen tillsammans med prinsessan Madeleine till exempel och Anna Westling, Daniels syster. Och här vid entrén har vi ytterligare gäster och familj, från familjen naturligtvis, som vill hälsa och krama om de nygifta. Så vi säger tack från Logårdstrappen just nu och vi kommer att bege oss till Operans tak, Christian Lok. Tack John och Linda, fantastiskt arbete. Här kommer brudparet igen. Kronprinsessan Victoria och prins Daniel. Hertig av Västergötland, riddare av Serafimerorden. Och till skillnad från drottning Silvia så behåller han prins Daniel Westling av ätten Bernadotte enligt det senaste vi hörde. Och alla runt omkring i landet där ni nu finns. Det är en underbar dag. Det är underbart att ni finns med oss. Och det är fantastiskt från vår sida här uppe, en underbar syn och ser alla samlade här. Och vill hylla brudparet. Jag skulle vilja att vi alla gemensamt utbringar ett fyrfaldigt leve för brudparet, kronprinsessan Victoria och prins Daniel. Det leve! Jag vill börja med att tacka svenska folket för att ni har gett mig min prins. Vi, min make och jag. Oj. Är så otroligt glada och väldigt tacksamma för att så många vill vara här och fira tillsammans med oss. Det är en enorm upplevelse. Det är vår absolut största dag hittills i vårt liv. Att känna ert stöd betyder mer för oss än ni någonsin skulle kunna förstå. Det är något otroligt.
Idag är en dag som vi kommer bära med oss i våra hjärtan för resten av vårt liv. Tack. Kanske alltså uppemot en halv miljon stockholmare och svenskar. Sången på Lejonbacken i Stockholm 19 juni 2010 då vi får uppgifter om att en halv miljon svenskar befinner sig och naturligtvis utländska gäster på Stockholms gator och torg.